Hur kändes det då? Som... Ja, typ som... Det brukar göra oss. Alltså spindelvävskänslan. Ja, det var den känslan. Fast... Lite mer kanske. Lite mer, ja. Tog du på mig här nu? Nu fick jag se på armarna igen. Ja, du fick det? Ja. Alltså, det är en jättemärklig känsla. Lite som elektrisk grej på armarna. Vänta inte. Ser. Kommer du se vad det går med? Var det med mig nu? Är det energi från dockan eller vad är det för någonting? Samma lufttryck ändå. Jag är ju samma. Jäkla märklig känsla. Det var som så här... På armen igen. Ungefär som det är nu. Eller var mer elektriskt förra gången som spindeln vet. 130, nu kommer upp till 30... 31. Så, nu är jag själv på våning 3. Och kör en Ghost Tube Vox-session. Så om jag har någon med mig här så får du gärna säga ditt namn genom den här apparaten jag håller i handen. Det är obehagligt. Kan du upprepa? Sa du hej till mig? Vem är med mig här? Jag heter Erik, kan du säga ditt namn till mig? Vad har det här rummet använts till? Alltså helt själv här uppe på våning 3 och det är iskallt här. Skitkallt. Kan du säga ditt namn till mig? Nu har jag sagt mitt namn, nu får du säga ditt namn. Kan du öppna den där dörren där? Kan du upprepa? Sa du Per?
Försök att säga ditt namn, du som finns här. Vill du att jag ska vara här? Åh, det här rummet. Kan du säga ditt namn till mig? Mamma, man gissar det här. Det är någonting som låter. Det låter nästan som någon... Det låter nästan som... Någon jämrar sig. Alltså. Är du ledsen? Kan du göra det där ljudet igen? Försök att säga ditt namn till mig. Kommer du visa dig för mig ikväll? Eller i natt? Nej, tack så mycket. Tack för att du svarar. Varför vill du inte visa dig? Det är iskallt här. Det är så kallt. Varför vill du inte visa dig för mig? Kan du spela på det här pianot? Tryck ner någon tangent här. Försök att skrämma mig om du vill. Kommer att skriva på den här tavlan här borta. Vill du det? Eller blir du arg då? Jag skriver mitt namn här. Nu har jag skrivit mitt namn där. Jag har ju hört att ni inte vill att man ska skriva här att ni har suddat bort det. Stämmer det? Stämmer det? Kan du säga ett årtal? Är du här inne? Rum.
Finns det tjänstefolk kvar här? Startar de diktafonerna här. Kan du säga ditt namn till mig? Kan du ge mig ett namn? Någon som har bott och levt här. På det här slottet. Jaha, Ron 3 då. Nu lämnar vi Erik här i övervakningen. Och du har fått en walkie-talkie nu. Yes. Vad var du ska säga då? Rödluvan till vargen. Ja. Ja, vad härligt. Högt bra galan här. Ja, vargen kom. Ska jag släcka här eller? Ja, men det kan jag göra. Det är lite mysigt. Yes. Ja, men håll på. Jag ropar om jag ser någonting. Ja. Som händer. Förutom om jag ser en orb. Ja, det ska vara... Det ska vara något speciellt. Mm. Eller om jag ser någon dimma. Eller om jag hör något. Här också, på den här våningen kanske. Ja. Ja, om du ramlar, ja, exakt om du ramlar. Hur många djur är den där? Det är lite synd. Ja. Ja. Men vi kör. Vi kör. Stäng dörren. Vi går uppåt. I den här, här i den här trapphuset hade, det kanske var längre ner. Det hade en möbel flyttat sig. Okej. Okay. Så den stod... Från att stå i ett hörn, en sån här sittmöbel. Ja. En sån fotöver som stod mitt i. Så. Det är ju skönt. Ja, lite sjukt. Jag går upp i kistan. Vi går i kistrummet och börjar där då. Hallå? Hallå, hallå? Kommer vi? Jag tror att det ligger en kappboll här. Gör inte det? Ja. Jag tror du också att jag kan kolla? Ja, här. Ligger den där. Ja. Finns det någon i det här rummet? Har det en rampod som stoppar den där? Ja. Ja, det är bra. Kan du visa det för oss? Vi har satt ut massa lampor och tar på någon av dem så ser vi att du finns. Finns du här? Ja, då när vi fortsätter till det här rummet där Erik såg den här pälsen här och så... Ja, där ligger den här gamla... Kläder. Handvantar. Ja, det var här. Den här tyckte han att den rörde sig. Ja, just det. Och där spelade han in ljud också. Ja, då ställde vi... Så vi får se. Det är lite creepy rum i alla fall. Ja. Man en smäll. Jag vet inte om det kom från trappen upp. 23-29.
tyckte jag hörde svagt ljudet av en speldosa typ. 23:32. Kolla här. Så här gör man. Prova toppen. Ljud. Någon som gick typ. Om du är där ute, kom hit. Korridoren typ. Va? Från korridoren typ. Kom in hit till oss. Du behöver inte vara rädd. Jag ställer... Och ställ den där ute. Jag ställer mackapär här. Ja, jag ser det. Jag ställer den här där. Prova att ta på den. Det är som ett spel. Det blir kallare här inne också. Det här är väldigt mycket minnen. Kan du, alltså så här, som ligger där. Tror du det kan... Ja, varför inte? Att det triggar lite. Här tyckte ju dottern att det var obehagligt att gå in i de här... Båda de här rummen. Ja. Var lorkattbollarna någonstans också, eller? Ja, det ligger vid... Ska lägga den upp igen. Ta på den här bollen! Nu får den faktiskt komma hit. Och visa att den finns här. Det var någonstans som vi såg på övervakningskameran. Ja. Där. Det var på den här våningen. Det ser ut som det har brunnit. Man ser på dörren och sen är på taket. Ja, okej. Okay. Just. Den är hallen igen, eller korridoren. Är du där ute? Kom hit! Var inte rädd för oss. Geiger-möten 31. Mm. Alltså det här var 30, andra rummet var 15. Mm. Alltså ibland hör man, det låter liksom som så här. Ja. Kom och ställ dig här. Thank you.
Är det någon som brukar vara i det här rummet? Kom och ta på den här. Såja. Kom och lek med oss här nu. Gick den igång igen? Jag vet inte. Var det, jag tror det, eller? Kanske. Släpp bordet och så... Kan du få igång den där kattbollen igen? Den där lilla bollen som lös. Eller något annat redskap på bordet. Kanske gick igång, jag vet inte. Den här bollen vi lägger där, det kan du röra på, då kommer den lysa sådär. Nej, kolla. Sitter du där nu? Toppa den en gång till. Putta på den. Ordentligt. Så att... Vad är det? Ljud där ute. Ja, det är lite konstiga ljud från korridoren eller till. Ja. Kan du göra det där ljudet en gång till? Och det här kändes lite konstigt, eller? Det är mycket bråte. Ja, här inne rös jag. Ja, du känner av, eller? Ja. Ja, jag kände att det var konstigt tryck. Är det här inne? Kom och ta upp de här verktygen som ligger här. Tusen komma tre komma två samma. Är du här inne? Gaj gick upp jättemycket. Vad gör du? Nej, hör du det där ljudet? Hör du? Ja, hör du. Är du här? Kan du göra så? Kan du göra det? Tusen. Kan du göra det ljudet en gång till? Kattboll. Om det är du som gör det där, gå till den gröna mätaren bredvid. Jaha, ska vi ändra runt kameran då? Ja. Vi tänkte ändra här inne nu också och sen gå upp till övervåningen. Vad säger du, kul? Ja, så det var ju kattbollen då, ja. Som jag såg uppe. Men det, jag har ju hört lite här nere, alltså på den här våningen. Ja. Jag har ju hört steg två gånger. Har du gjort det? Men jag vet inte om det är era steg man hör, för det hörs rätt bra. Ja. Men två gånger hörde jag steg. Vart, vilket håll ifrån? Svårt att säga, men det lät nästan som det var från den här våningen. Coolt. Alltså, vi hörde steg i korridoren. Ja, alltså, typ släpande. Så här. Mm. Och det var flera gånger. Ja, men ja. Nästan så också. Alltså,
typ tre steg och sen fem minuter och sen ja. Tillbaka tre steg ja. Igen. Och sen kände jag att det verkligen var kallare här där jag sitter också. Wow! Så ja, det är bra. Att, ja, det är så att, och sen det sjuka var, jag hörde svagt som en speldosa. Nej. Som spelar. Alltså jättesvagt. Jag kan inte säga vilken våning det var på. Men... Jag hoppas det har syn här. Ja, ja. Jag sa det också. Ja. Och nu hörde jag svagt. Den är sjuk. Alltså en liten melodi så här, jättesvagt. Vad händer nu? Vi går och ska vi upp på the final ja. Plan. The final. Ja. Det där allt händer. Ja, men då går vi upp och checkar sista då. Ska vi köra spyrbox sen då? Ja, sen. Jag har den i bakfickan. Så. Ja, nu kommer vi upp här. Hallå! Då släcker vi dem. Ska vi släcka? Har vi någonting här uppe som vill komma i kontakt med oss? Kan du visa det för oss på våra lampor kanske? Ljud. Ja. Har vi någon man här uppe? Kan du göra något ljud här inne? De vet att du är här. Det är helt mörkt här inne. Vi ser ingenting. Du kan göra precis vad du vill här inne. Så vi hör det. Det är någon som har sett dig här uppe. Han blev jätterädd. Skrämde han. Kan du skrämma oss också? Prova. Kom och ta upp den här gröna lampan som du har igen. Kom han länge bortåt där. Kan gå lite. Ska vi bort till andra änden och kolla den? Ja, får inte fortsätta med den. Ja, jag kan kolla. Kanske lite till. Jo, en liten bit kommer man till. Vad är det för gubbe? Ah, var det slut? Ja, det var massa bråte. Ja, man får man nästan ta på sig jacka. Alltså. Ja, det var inte varmt där. Hur varmt är det med värmekameran nu? Vad sa du? Jag ska ha 11. 11, den är lite för varm så det är kanske 8 eller sånt där. Det är riktigt kallt här. Ja, det var inte skönt. Den här är värt att kolla. Här. Är det någon soffa eller? Ja, här är det. Här är lite creepy. Har vi någon här? Ja, ska jag prova lite öppet också nu? Ja. Mm. Kör vi på den.
Nu har vi tagit fram en maskin så du kan prata med oss i. Det är bara att prata in i bruset så kommer du höra dig. Jag heter John. Jag heter Daniel. Och jag heter Erik. Vad har du för namn? Har det hänt någonting här? Kan du se oss? Är det dag eller natt där du är? Vilket årtal är det? Kan du säga namnet på Lona Loss? Vill du se hur många det är om? Hade du några barn? Heter det här slottet? Kan du säga det? Jag tycker det blir kallare nu. Kolla vad det kommer. Kom in till oss här istället. Du behöver inte vara rädd. Förra det kan man. Är du här nu? Du visar det för oss. Är du kvar på den här lampan eller så pratar du med oss? Den röda lampan i stegen. Står du på min rygg där? Nej. Det står långt ifrån. Det där var någonting som petade mig i ryggen. Jag filmar det här. Helt seriöst. Håll koll på Danne. Där är vi Danne nu. Var är du som tog mig på ryggen? Fram i EMF-en. Har den. Kolla, det är ingenting nära dig heller om du kollar. Nej. Var är du som tog mig på ryggen? Vad heter du? Tycker du det kallar det? Jag har jacka. Ja, det kan inte vara jacka. Så jag känner faktiskt inte. Men du ser ju varmkameran att det blir det kallar. Vi provar att vara helt tysta. Ja, jag filmar lite så här. Jag ser ju nu om någon ställer sig bredvid. Kan du, om det finns någon här, kan du gå och ställa dig bredvid Daniel? Blinka här. Såg inte. Kom och ta på den här gröna rampan igen. Se till om du blinkar för jag filmar värmekameran. Ja. Kom och ställ dig här bredvid mig. Han luktar det här slåpet här. Jag tror inte vi kan göra det. Så här. Det är jättelätt.
Jaha, jag går till plan 3 då. Good luck, boys. Ja, tack, tack. Är någon där? Med värmekameran. Ja, jag ser att du finns där. Ta på den där röda igen. Jag har en liten grön lampa här också. Jag blir jätteglad om du tar på den. Det är inget farliga. Om jag kommer lite närmare dig här. Jäklar vad ryser nu. Vi har åkt långt för att träffa er. Ja. Något var på den där gröna i alla fall. Är du här inne då? Finns det någon här inne? Jag håller fram en lampa här. Jag blir jätteglad om du tar på den. Det är ingen farlig. Jag är själv nu om du var rädd för att nu var flera. Vi har hört att det spökar här. Folk säger att det finns, de hör och ser saker. Är det ni de ser? Ta på den där röda lampan ute i hallen där. Det är inget farligt som sagt. Jäklar vad det ryser nu. Det är sjukt läskigt här. Helt annan vibe när man går runt själv så här. Men nu hoppas vi får lite kontakt på det här sättet också. Vi fortsätter. Åh, tack! Här är hallen där, eller korridoren. Jag går in lite här då. Hallå! Här kände jag någonting förut. Finns det någon här? Ta på min lampa här. Eller så tar du på den där röda där ute. Ingen farlig. Du kan ta på mig också. Jag blir inte rädd för det. Jag vill gärna känna hur det känns. Sjukt obehagligt. Ja, läskigt är det i alla fall. Nu ska vi gå in här. Lite här då. Vi kommer in här.
Finns det någon här inne? Hallå? Jag håller fram en grön mätare här. Kan du ta på den? Jag blir jätteglad då. Du behöver inte vara rädd för mig. Jag är snäll. Jag blev inbjuden av familjen som bor här. De vill gärna också veta om det finns någon energi här inne. Då är det där de är. Då är det. Här var jag. Fortsätter hitåt då. Är någon här inne? Jäkla läskigt var det. Ja, blir det lite läskigt att gå runt där. Det är ni som gör att, att man blir lite rädd där. Snälla, gör någonting för mig. Ha ner någonting. Rör någon sån här lampa vi har satt upp. Danne 3, John 1, Erik 2. Samma. De där röda lamporna här på biljardbordet. Ta på dem. Och steg här. Är du här nu? Ta på den här lampan om det var någon här. Tyckte jag hörde något. Hallå? Har vi någon här då? Kan du spela på pianot? Steg där kanske. Var någon i hallen här? Jag vet inte. Spooky, spooky. Vill du upp Danne istället? Han är borta. Han är vänner då. Jag fick igång rampen lite i korridoren. Fick du? Ja, det gick igång. Och, nej, det var jävligt mycket, det var obehagligt. Mm. Jag gick runt i de mesta rummen och faller upp. Ja. Gå bort därifrån. Gå bort därifrån.
Jaha, jag sitter själv här då. Vad då? Har vi någon här? Bete sig lite konstigt rent på den. Kan du ta på den där röda lampan där? Det är nog ljud. Det är någonting som låter. Är det här nu? Kan ta på den där en gång till? Är det här nu? Kan du ta på den röda lampan också? Ja, det såg ju. Den blinkar lite grann. Det känns liksom som att man inte är ensam här inne. Jag tyckte den blinkade någon gång i MF, men... Yes, nu ska vi testa den här grejen som vi testade hemma hos Eva när vi satt med ögonbindel och försökte tillkalla energier, och vi fick ju värsta responsen en gång. Så vi ska se om vi får samma igen. Ja. Om vi har någon här, kom och gör oss sällskap. Nu ser vi ingenting, så nu kan du röra dig på bordet. Jag kommer inte se dig. Så ta på vad du vill där som ligger på bordet. Eller ta på oss. Finns dockans energi här? Eller den som var i dockan? Finns du kvar? Visa det för oss. Vi vill känna din energi. Nu har du chansen att bevisa att du finns här. Erik, hör oss och kolla i kameran. Känner du någonting? Nej. Det känns inte som förut här. Vi får testa det upp också. Om du kollar nu. Vad säger du? EMF. Vilken det var? Den där. Vilken? EMF. Då står vi över min boll. Är den en boll? Den här. Den är EMF. Ja, den blinkar. Den blinkar som fan.
Och den här ja, också. Också. Hur är den? Och kolla. Det är här. Här är den. Gåtomätaren med ett slag. 0153. Var det där som krävdes för att du skulle Toras komma fram? Nu vill jag veta, är du en kvinna eller man? Kvinna som tar på den här. Man tar på den här som håller i. Eller om du är ett barn så... Tar du på den här? Du blinkar in. Ta videokameran. Kolla. Ta videokameran. Filma. Hör utan, det är bara att köra. Är du här nu? Åh! Ja, titta. Är du en kvinna? Och en man, du har tagit båda. Är ni två här då? Om det finns någon barn här också. Ta på den här. Den. Nähä, en man. Är det kvinna? En kvinna. Du har en rund boll där. Med massa antenner på. Prova att ta på den också. Den här. Ja, här vi prova den till. Ja, du kanske bara vill prata med oss när vi inte ser dig. Det är lugnt, vi kan göra så igen. Så kom till gärna tillbaka till oss. Och så tar du på de här röda lamporna eller det vi visade dig. Lite mer tryck i bröst där. Ja. Kan du göra något ljud i rummet där? Mm. Och det då? Är det Geiger som är klar? Är det, nej. Nej, gjorde det. Har jag aldrig hört det. Ska vi ta oss för det? Var det lugnt nu eller? Ja, nu var det lugnt. Nu var det ingenting. Ja. Ska ni prova att sitta där en gång då? Jag tror vi byter rum. Nu har jag den här ringklockan ute i korridoren där borta. Som ja. Alltså ja. Hela vägen. Ja. Ja. Jag tycker vi byter. Vi kör där uppe. Vet du vad vi gör? Nu sätter jag på ljud här. Ja. Så jag hör det. Ta med dig walkie-talkie. Ja. Så ropar jag när du börjar vinka. Ja, det är skitbra. Vad ser du alla mätare nu? Jajamän. Då kan vi bara vänta några till. De energier som finns här uppe på vinden. Kan ni komma hit? Till det här hörnet, vi kommer att vara här. Då kör vi då de två. Vad stavar du ut? Ja, nu sitter vi här. Vi ser ingenting. Och vi vill ha kontakt med dig på vinden. Vi kommer att höra dig och känna dig bara. Så vi vill känna din energi.
kom till oss och så tar på våra mätare som ligger runt oss, de här som lyser. Om du vågar. Kom hit till oss. Känns som det blir lite kallare. Är du här nu? Det är kallt längs ryggen. Ja, jag känner att det blir kallt. Kan vi ta i mätarna vi håller i då? Den här jag håller fram, den kommer pipa om du tar i den. Om du törs. Nu vill du ta den här. Kom in hit till oss nu. Det är inte farligt. Vi kan inte se det. Tande, har du sett någonting? Men det blev kallare, jag kände ansiktet. Jag kände ryggen liksom. Ja. Nu kom Danne Borg. Vill du vara själv eller ska jag vara med? Nej, jag var med här. Jag är inte själv. Jag är själv här, det är inte så kryptiskt. Ja, har du Spirit Boy? Oj, oj, oj. Sitter här uppe på vinden. Ja. Ja, då kör vi då. Vad kallt. Vänta, måste jag ta dit en massa grejer. Så, vad sätter jag där? Ja, då kör vi då. Kör vi. Om vi har någon här uppe, kom hit och ta på våra lampor här. Vi kan inte se er nu. Ser ni oss? Om du inte kan ta på de här lamporna så kan du göra en ljud här uppe. Du får komma hit och ta på den här apparaten jag håller i handen. Är det någon utav de här två? Eller någonting som står på golvet. Mästa går igång. Är du här? Vilken går igång? K2. Oh, det är mycket kallare. Kolber i rummet. Ja, det var jättekallt här inne. Ja, känner du ryggen? Ja. Jag ryser. Nu. Är du här nu? Åh, vad kallt det är. Prova att ta dem på den röda lampan också. Åh, känner du den hela ryggen? Ja, jättekallt. Bra, tack så mycket för att du visade för det här. Fortsätt. Ta på någon av oss också. Kan du göra ett ljud här nu också? Jag har ett tungt ljud. Flytta på någonting här uppe. Jag känner att du är här nu. Ta på den där lampan och håll i handen, den där gröna.
den här lampan. Tror Erik ser något för dig? Ja, jag känner att det är... Det är så mycket... Alltså ryggen, det är... Jag har aldrig varit med om en sån här kyla på längs ryggen, alltså. Jag ser att skaka med honom. Åh! Oh, är du här emellan mig och dammen nu? Ja, det här... Ta på den här röda lampen också, som står på golvet. Åh, oh, var det där ljud eller? Hörde du? En duns. Var det? Ja. Var det du som gjorde det där ljudet? Åh, oh. Oh, det är så kallt. Mm. Kan du göra det där ljudet igen? Om du vet vem Erik är, gå till hans gröna lampa där och ta på den. Eller om du vet vilken jag är, så ta på de här gröna lamporna som jag håller i. Jag har aldrig varit med om en sån här kila. Nej, det här är helt... Oh. Eller om du... inte vet vilka vi är, då kan du ta på den röda lampan som står på golvet. Tar du på den så kommer den lysa grönt. Prova det. Tar du på den så kommer den lysa grönt. Prova det. Det är du bakom ryggen på mig där. Skitkart. Om du står bakom Erik, ta han på ryggen. Peta honom på ryggen. Prova att ta på våra gröna lampor här. En gång till. Att det känns som du står här bakom oss. Det står ett skåp bakom oss. Kan du stänga dörren där? Eller öppna den dörren? Jag provar. Ja, det gör vi. Som kyla. Ja, nu ska ni in och köra lite med hörlurar, eller? Ja, jag ska prova det här. Erik har på sig hörlurar och så ställer jag frågor. Ja, så får du... Får vi se vad som händer. Du filmar han, eller? Ja, jag filmar. Ja. Jag har inte varit med walkie-talkie. Ja, ja. Du dog här. Var en man som sa. Kan du berätta vad du heter? Hur gammal är du? Är du en man? Eller är du en kvinna? Jättemycket röster. Både kvinnor och män. Är det någon som vill säga någonting? Nej.
Vill du att vi ska lämna dig fri? På vilken våning är du i slottet? Kan du berätta vart du är någonstans? Vet? Det är jättemycket röster, men jag hör inte vad hon säger. Vet du vem Erik är? Vet du vem jag är? Eller vet du vem John är? Ja. Ja. Vet du vart de bor någonstans? Ja. Kan du påverka någonting, några av våra verktyg som ligger på bordet? Kanske? Nej. Nej. Vad kan du göra då? Kan du skrämma oss? Ryser in. Provar FM-bandet. Ja. Du verkar inte vara så pratglad idag. Kan du röra något som står på bordet här? Ja, titta. Kan du ta på den en gång till? Någon här. Vem är här? Prova att ta på allting på en gång, samtidigt. Kan du göra det? Hon är risen. Jag vet inte om du hör John, men... Eller säger EMF:en går igång på bordet. Gå. Nu går det igång igen. Är det du som tar på den där gröna lampan? Gå. Tycker du att vi ska gå härifrån? Ta på den där gröna lampan riktigt ordentligt ställe. Finns du här? Nej. En kvinna sa nej. Vad gör du i det här huset? Åh, jag riser här. Fånga. Kan du ta på Erik så han känner det? Det är mycket kvinnor som pratar, men jag hör inte. Mm. Har du varit sömmerska här i slottet? Nej. Nej. Har du tvättat kläder här? Eller vad har du gjort för sysslor?
Kan du ta på den gröna lampan? Den? Ja, den lampan. Ta på den. Joakim. Joakim. Han är inte här idag, han är hemmasjuk. Vill du hälsa honom någonting? Jättekonstiga ljud. Kommer. Kommer. Vart är det någonstans då? Kan du berätta vart du är? Kan du berätta vart du är så kommer vi dit? Här. Här. Står du någonstans runt det här bordet? Står du hos Erik där på den sidan? Ja, det var inte direkt någonting som... Nej. Nej. Jag kan inte ge så mycket mer än så här. Nej. Så då? Så där, nu var natten slut. Jajamän, jajamän. Och det blev en spännande natt. Mm, absolut. Lite konstiga saker hände faktiskt. Ja, ja lite smått och gott. Mm. Så vi får se om vi ser någonting på våra övervakningskameror och grejer. Ja, det är där man kan få riktigt coola grejer. Ja. Mm. Men jag tänkte gå igenom en sak som vi tyckte var bästa. Och vi börjar med Erik från Hemsöksörmen. Oj, det bästa. Nej, jag hörde en del ljud när jag satt här vid övervakningen. När ni var där uppe. Ja, just det. Jag hörde svagt ljud av ett, vad heter det? Speldosa. Ja. Den är lite märklig. Det var lite märkligt. Det lät jättesvagt, men man hör verkligen det där plingande ljudet. Mm. Och fotsteg hörde jag. När ni var där uppe. Mm. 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 Så det tyckte jag var höjdpunkten. Ja, men Danne då? Ja, det var väl där uppe på vinden när jag varit berörd på ryggen. Ja, just det. Så jag trodde det var du. Ja. Men du stod ju 2 meter från mig. Och du har lite coolt sammanband, för jag såg ju någon sån här skugggrej innan. Du kände kyla. Mm. Och sen blev du berörd. Ja. Så jag tror det var du, jag var 100%. Ja, nej, men jag var ganska långt ifrån. Var inte. Och sen när vi satt med ögonbindel då gick ju våra kåtomätare igång. Ja. Än en gång. Ja, lite samma som i Husby. Ja, ja. Märkligt att den gjorde det. Det är sjukt att det funkar. Jag vet inte varför. Nej. Och, ja, för mig var det nog... Ja, i början när vi var i det här rummet med dockorna, att jag kände att det killade på armen och sen såg man mitt hår. Ja, jajamän. Och sen, men så har också hört lite steg och sånt där. Och sen var det ju kylan uppe på vinden när vi satt där. Så man kände i ryggen, jag hade aldrig upplevt sån kyla. Det var häftigt. Ja, det var häftigt. Men, ja, nej, det var jättehäftigt. Ja. Så vi får tacka så jättemycket till ägarna, de har varit jättesnälla. Ja, verkligen. Och vi kommer inte kunna säga hej då, för de ligger och sover. Ja, de ligger och sover. Ja. Så vi hoppas att vi inte har stört det för mycket i natten när vi har stökat runt. Mm. Vi var ganska högljudda. Ja, bitvis. Skrikigt och gapat. Stort tack till er. Ja, tack så jättemycket. Och sen stort tack till Hemsöksörmland för att du bjöd in oss. Tack. Så in och följ Janne. Där. Ja, men tack själva. Det var kul. Samarbete. Ja, det var bra. Kanske blir säkert fler. Mm. Så
Ja, vi ses i nästa spökjakt. Ha det bra, alla. Nu kan du stödja mitt paranormala arbete. Gå in på hihat.io/hemsoktsormland och swisha valfritt belopp. Tack för din support.